team has destroyed an inhibitor. Ja, absolut. Jag vill ju definitivt vara som dig. Ja, precis. Absolut, absolut, absolut. Och då ber jag dig att inte vara det. Emil, har du hoppat av också? Hur kommer det sen? Jag gick en hel termin så kände jag när det är pallen också. Fuck. Ja, jag fan kör med en riktig otrycklysor i mitt lag. Fan vad nice. Let's fuck him up, mate! A wanker liar. Åh, I need ammo! Oh. Where, when, where, oh, under. Fucking no! Hot, hot, hot. Fucking hell! Jag hatar när man får bottar i sp... Skall. Jag hade inte glömt bra vapen också. Cringe. Oh. Då får väl Jebuki bestämma vart vi ska droppa nu. Tyvärr. Jaså? Ja, nej. Jag hittar bara den här cash. Ja, yep, samma. Oh. Rex, ge dina pengar. I would forever do this. I mean, never. I will be popping it. No, fuck off. Huh? You wanna go down? Wanna go down? Victory. Hey, okay. Ah, oh, fuck. You're on your own. Han är, han har en teammate och nära. Oh, bort. Nice. Teamwork. Scheisse, de där var bra. Tack för man bait. Thank you.
Vad svettig du är, Ricardo. Shit, vad svettig. Kitta Gwini. Get your armor. Detta är nog när man kör själv. Vad är detta? Det är som att alla andra är borta. Jag går inte jävla. Jag har alla fall inte gjort hur ska jag anklist i 85 nu idag. Nej, tack gud för det. Det kan ju du söka jobb som. Ja, nej, bro. Vadå, är det kvinnojobb eller den med då? Are you saying that you want to do that? Nej, jag frågade dig om det är det du tror. Wow, is that what you say? Wow. Så... That would be years ago. Look at the video. Thank you.